Devo scivolami in gomma. Scusami se Ja. Kamin plats. Eller luftintag. KSP-platser. Tror jag. Observationskupol. Sängplatser. Luftintag. Stötvågs. Tryckutjämnare. Huvud igång. Nästan till övertäckt skulle jag säga. Några enstaka kaminrör. Kupolen verkar vara övertäckt. Här har vi. Jäklar, den var bra kamouflerad. Jäklar. Här är ju... en brasyr. Ja. Den var lite ovanlig. Ja. Får jag tacka för mig?